Filippa Fält här. Armémuseums egen reporter. Mitt i Tyskland, 30-åriga kriget, rapporterar jag direkt hem till er. Ja, jag har ju varit här i flera dagar nu och försökt ta reda på vad det här kriget handlar om egentligen. Och det är inte så lätt ska ni veta. Men nu har jag kommit på att jag ska förstås fråga kungen. Ja, han är ju här någonstans så han borde ju veta. Och vet ni vad? Mitt bort här finns ett fint hus. Jag tror att det är ett slott. Där är nog kungen, tror jag. Ja, jag ska gå och titta efter. Ursäkta. Hej, jobbar du här? Jobbar här? Ja, det ser hon väl att jag jobbar här. Jag står här och tar hand om alla saker här och dammar och fejar och har mig. Ja. Spännande. Vad är det för saker? Vad är det för saker? Ja, det ser hon väl. Det är ju böcker och det är ju, ja, det är vinkannor som ska sköljas ur och fyllas på. Och det är, ja, silverskedar som ska putsas. Ja, det är massor med saker det. Och härskapet ska ju ha mat hela tiden. Och ingen tacksamhet får man. Det kan jag verkligen förstå hur det känns. Ja. Men då ska inte jag störa dig. Vet du var jag kan hitta kungen någonstans? Kungen? Ja, jo, han är väl precis som alla andra och tar hand om krigsbytet nu. Precis som min husbond. Krigsbyte? Spännande. Är allt det här krigsbyte alltså? Ja visst. Det här har vi, och det är hela huset är fullt. Det är ju vapen och oxar och höns och grisar och böcker och tavlor och tunnor med vin och ja, allt du kan tänka dig. Det låter inte dåligt det. Vad mycket saker. Ja, och vem ska putsa allt? Va? Jaha, det ankommer på mig det. Och det ska fraktas hem till Stockholm så småningom. Ska allt det här till Stockholm? Alla de här sakerna? Ja, visst. Ja, och för inte tala om den här mackapären. Vad är det här för någonting? Den är ju jobbig att damma och den ska också med tydligen. Jag vet inte vad det är för något. Ja, men det här är ju en jordglob. Va? Ja, alltså det är jorden som vi bor på. Jorden som vi... Nej. Nu tror jag minsann hon skojar med mig. Vi bor ju här. Ja, nej, men alltså det är som man säger, ja, vi är här. Var är Sverige? Här är Sverige. Här är vi. Där. På den där är vi. Leipzig, staden. Ja, men hur ska vi få plats där? Det är, man ramlar ju av. Nej, men alltså det. Nej, men jorden är ju rund. Man ramlar inte av, utan det är som en dragningskraft som... Nej, men... Vänta, jag ska visa dig. Här. Alltså, det här är alltså en karta över Tyskland som jag har köpt och jag har med mig på resan. Så jag ska veta vart jag är någonstans. Och, ja, ska vi titta här då? Ja. Oj, vad hon... Ursäkta, var du... Här kan ni se... Här har jag markerat min resa och jag har varit på de här ställena och vi är där är Leipzig. Jag tror hon skojar visst. Vad är där? Okej, vi struntar i det här. Kungen var det ju. Ja, var kan jag hitta honom? Kan du säga mig det? Kungen, ja. Jag vet inte om du... Du ska nog inte träffa kungen. Du verkar ju lite tokig. Nej, men alltså... strunta i det. Var hittar jag honom? Ja, vilken kung förresten? Ja, men den svenska kungen. Gustav II Adolf. Ja, nej, han är ju död. Död? Visste hon inte det? Kungen död? Hur kunde jag missa det här? Men vad är det som har hänt? Ja, det var... Ska vi se... Det var något slag vid Lützen, tror jag. Och det var någon dimma. Och ja, kungen, han red ju fel, har jag hört. Stackaren, ja, nej. Och sen... Ja, död är han i alla fall. Så att det, så är det. Nej,
Det kan inte vara sant. Är kriget slut nu då? Slut? Nej. Nej, det fortsätter som vanligt. Jag tror inte kriget någonsin tar slut, inte nej. Det pågår nog som sagt, men ja, så är det. Ja. Jaha. Ja, nej, men då tror jag väl kanske att jag var färdig här då. Ja, er Filippa Fält i fält. Tackar för sig. Ta hand om er. Kungen död. Jag måste ringa studion alltså. Ja, hallå, studion. Ja, visste ni att kungen är död? Varför vet inte jag om det här? Jag måste ju få informationen. Nej, jag verkar ju vara en amatör. Det här ser ju bra ut. Det är min karriär som står fel. Ja, nej, vi får faktiskt ta ett möte om det här när jag kommer hem. Ja, jag vill ha facket där. Och skyddsombuden. Det här är ett farligt jobb, ska ni veta. Ja, och så har jag pratat om lönen också. Ja, jag har alldeles lite lön för det här arbetet. Ja, faktiskt. Jag tycker vi måste ta ett större samtal om det här.